Ja, det är väl lika bra vi tar en liten uppdatering om min handled för allihopa där ute. Men kär välkommen till Hjälby Sven här. Ja, som ni vet så för en dag sedan så, eller i måndag sa det, då snubblade jag och drog i gatan riktigt rejält. Jag låg där rakt lång. Men 24 timmar senare lite till, jag har varit och kollat och sådär. Ingenting är brutet, tack gode Gud. Och till alla där ute som då skriver olika budskap där ute och vill be för mig, hoppa över det mambo jambo. För det biter inte på mig alltså. Jag blir inte dugg friska. Jag ska berätta hela sanningen. Handen är enormt stukad, ingenting annat. Ni ser här, jag är blå lila slagen där. Igår kunde jag faktiskt inte göra så här med handleden och så. Så det är på bättringsväg. Den är bara stukad, ingenting annat. Så handledsstöd på har jag haft hela dagen. Jag har jobbat som man ska hela dagen och jag kommer jobba imorgon också. Det blir inga större problem, alltså inga komplikationer kommer det bli. Handen kommer bli bra. Jag har skadat mig förr och det är inte första gången jag har stukat en handled alltså. Och läkarvården vet, vad heter det, vårdcentralen, lättakuten. Tack till dem. Så ja, vi krigar väl på imorgon som vanligt på jobbet. Men jag får ju ta det lite försiktigt ändå. Handledsskydd på och inte bära så mycket. Idag har jag testat att bära saker med hand och det funkar alldeles utomordentligt. Hade det varit brutet, hade det varit spricka, hade jag inte kunnat burit någonting. Jag kunde inte gjort någonting. Och då hade jag inte kunnat suttit och hållit en kopp kaffe med den så här. Det hade varit omöjligt. Så tack alla som vill att jag ska krya på mig och tack er alla andra som tittar. Så tack än en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag på ett eller annat vis inspirerat både det ena och det andra. Inte gå ramla och slå sig, men hålla er friska, var på benen så ses vi. Det finns väldigt mycket god mat där ute. Jag la upp kroppkakor, ja, som idag tisdag. Ta och kolla in det. Alltså det var en av de godare grejerna jag har gjort på jättelänge. Billigt mat på budgeten på marginalen. Så ses vi. Får ni ha det. Tja!